för att ta reda på vad eleverna tycker om skolmaten. För det är ett ämne som då alla har en relation till, för vem kommer då inte ihåg skolans moussaka, eller broccoligratäng, eller mandelfisken kanske? Nu över till Sara på stan. Vad tycker du om skolmaten? Jag tycker om skolmaten. Den är ganska helt okej. Just på skolan tycker jag att den är jättebra. Skolmaten är helt okej. Den är helt okej för tillfället tycker jag. Rätt okej. Duger? Ja, jo. Ibland är det gott, ibland är det äckligt. Nej, jag tycker inte det är bra. Den är ofräsch. Äcklig. Den är inte färdiglagad. Den är dålig. Den är okej. Vad är din bästa maträtt? Pizza. Kebab. Kyckling, alltid. Ja, kyckling. Kebab. Fiskpanetter. Fiskpanetter. Tikka masala. Hamburgare. Tacos. Jag gillar sån här snabbmat, men makaroner och köttbullar är helt okej. Ja, du, det var svårt, men köttbullar med stuvade makaroner. Då på den tiden när jag gick i skolan, då fanns det inte hel- och halvfabrikat. Det var bara hemlagad mat. Och jag älskade den maten, den var jättegod. Vad du då, Siv? Jag har lite en annan bild. Jag, och nu, då var, för jag är lite yngre än Bosse. Och vi hade då speciellt, då, i alla fall när jag gick här på Holmen, då var det mattanterna, de såg så barska ut. Och de var tvungna att äta upp maten på den tiden. Så det är ju inte positivt. Jag kommer faktiskt också ihåg det här du säger om att maten skulle ätas upp. Mm. Så om man råkar få någonting kvar, då lade man servetter. Mm. Och jag kommer ihåg att det var elever som gömde mat i blomkrukorna. För att de då ville inte fastna hos mattanten, för de var rädda för det. Mm. Mm. Och så vill jag säga det att det ska vara säker mat. Mm. Som man äter. Man ska inte bli sjuk av den, utan det ska vara 100% säkert. Mm. Man behöver inte vara rädd här i Örebro då att maten har tappats på golvet och plockats Nej. Upp som det som hände i Göteborg. Nej, absolut inte. Det förekommer inte, kan jag säga. Mm.